take you on a journey like no other, a journey out there. Universums mysterier, en hisnande resa genom Vintergatan. Nu visar Sveriges Television BBC-serien om rymden. Med hjälp av den senaste tekniken guidar skådespelaren Sam Neill oss genom vårt fantastiska universum. This is the voyage of a lifetime. This is the voyage into space. Rymden, en serie i sex delar med start fredag i tvåan.